börjar köra bakåt på sista vankan innan jag kör ut den här med kolosset. Ja, okej. Okay. Man kan ha en... Om man lastar så här så kommer det på en lång timme. Ja, ja. Och kan man ha en extra banke längre bak. För den, när den är som smalast 1,8 meter, det är måttet. Det blir inte 1,8 här.